Visst inbjuder järnvägsstationer till resande. Och särskilt resbenägen är ju den som redan kommit ombord på tåget. Som i detta fall är ett rälsbusståg med 2 bussar av typen YP eller YB05P som litterat var före 1970. Vi ska resa på Anten-Gräfsnäs järnväg från Anten via Kvarnabo till Gräfsnäs. Vi ska resa en vacker sommarkväll då allt utom vårt rälsbusståg verkar stå stilla. Vi ska nu resa i tid och rum. Vi ska resa på järnvägen, men vi ska också resa genom dess historia. Vi befinner oss 48,4 kilometer från Göteborg och 69 meter över havet och ska nu resa längs forna VGJ. Resan är 11 kilometer. Vi passerar AGJs verkstad och lokstall till vänster och Antens godsmagasin, lastkaj, vedgård och oljebod till höger. Verkstaden och lokstallet är uppförda av föreningen. Då den är föreningen som hade bildats 1965, som då hette Stora Lundby järnvägsmuseum, 1970 etablerade sig här i Anten. Bara fanns ett stationshus, ett godsmagasin, ett uthus och 3 spår. Vi passerar järnvägsövergången med manuellt styrda linbommar. Lyser det vitt i vägskyddet så kan vi passera. Till vänster ser vi en lutningsvisare som visar att banan kommer att stiga. Och vi passerar även barnboden och dressinbodarna. På högersidan ligger det gamla mejeriet där föreningen en gång i tiden hade föreningslokal. Och vi passerar nu på bron över den gamla landsvägen. En väg som med tiden allt mer har fått stigens bredd. Bron är den 11:e bron från Göteborg räknat och den är drygt 6 meter lång. Anten-Gräfsnäs järnväg har många kurvor. Nu kommer vi dock till en av 3 längre raksträckor, kallad Ödegärdesrakan. Här färdas vi genom bergsskärningar och mystiken tätnar. Vi är en bit från landsvägen nu och här börjar Trollskogen att breda ut sig. Här passerar vi det automatiska vägskyddet vid vägen som leder till Ödegärdet. En del säger Ödegärdet, andra säger Dirrhuvden, men det är Dirrhuvden som lastplatsen egentligen heter. 50,1 kilometer från Göteborg med en liten väntkur som har stått i Frufällan och senare i Skalle, bägge på järnvägen Borås-Herrljunga järnväg, innan den slutligen hamnade här på Dirrhuvdens lastplats. Denna stora bangård är till för uppställning och förvaring av fordon som väntar på en framtida renovering. Trafikfordon vinterförvaras även i lokskjulen här. Det finns jobb för många aktiva här under många år med alla renoveringsobjekt som står uppställda här. Om det någonstans lär spöka så är det nog i dessa forna beredskapsskjul, med tanke på vad alla gamla fordon som står här
måste ha varit med dem en gång i tiden. Det kanske inte alltid fullt så öde här. Vem vet? Denna bandel var en gång en del av Västergötland-Göteborgs järnvägar. En enskild järnväg. Och detta var en del av VGJs huvudlinje mellan Göteborg och Skara. Invigd år 1900 av kung Oscar II. Denne kung hade invigt många järnvägar före denna. Och för honom var det nog bara en järnväg bland många andra. Men det är den ju inte för oss. VG hade först sin station vid Lilla Bommen i Göteborg. Men 1932 stod den nya stationen klar intill SJ station. Stationshuset mitt emot Åkareplatsens resecentrum finns ännu kvar. Men VGs lokstall och andra byggnader i dess närhet som då utmärkte gatubilden är idag rivna. Det var ett betydande smalspårigt nät i Västergötland med en längd av över 200 kilometer med spårvidden 3 svenska fot, 891 millimeter. Här ser vi ett älgjaktstorn och här visar sig älg då och då. Denna kväll kom dock inte älgen, den väntade nog till helgen. Vi passerar nu Humlebo barnvaktsstuga, stuga nummer 11 från Göteborg räknat. Stuga nummer 10 låg i Brobacka, strax söder om där AGJ idag slutar åt Göteborgshållet. Stugan står idag i Brobacka naturreservat. Och stuga nummer 12, den ligger faktiskt kvar i Grävsnäs, strax norr om där AGJ idag slutar. På sträckan mellan Humlebo barnvaktsstuga och Kvarnabo station har tiden stannat. Och därför är sträckan idag byggnadsminnesförklarad. Tänk, här åkte barnvakten varje dag på sin egenfinansierade cykeldressin eller tralla i ur och skur och inspekterade sin sträcka och genomförde underhållsarbeten. Det var en annan tid än vår. Vi färdas nu ut på Humleborakan som går så vackert här i det öppna landskapet med sina beteshagar. Här står kilometerskylt 52 som markerar att vi befinner oss 52 kilometer från Göteborg. En skylt som så många andra skyltar och tavlor behöver årlig omsorg och omtanke. Det är djupa skärningar här och det ger platsen en viss mystik. Här innan vi kommer till Arelis hållplats, 52,5 kilometer från Göteborg. Hit går det tomtetåg idag, men tomten var på den tiden denna film spelades in inte synlig på AGJ. Vi kommer nu in på järnvägens längsta raksträcka, Arelidsrakan. Här märks det även tydligt att det är flera stigningar på resan från Anten till Grävsnäs. Som mest stiger banan 10 promille. Annars är det vacker lövskog vi passerar genom här, längs Arelidsrakan. Vi kommer på vår resa inte att komma till Skara. Men från denna trefotabanornas huvudstad utgick ett flertal smalspåriga linjer mot Lidköping, Skövde, Stenstorp, Forshem, Timmersdala och Göteborg.
Vissa av Skaras järnvägar öppnades för trafik innan linjen mot Göteborg, som ju var lite av smalspårets stambana, stod klar år 1900. Medan andra linjer kom till senare. VGJ kom nämligen att med tiden köpa upp och även bygga ut järnvägsnätet runt Skara och större delen av smalspårsnätet i Västergötland. Med bland annat Mariestad-Moholms järnväg och Trollhättan-Nossebro järnväg. Dessa linjer var väl ändå med handen på hjärtat rätt trafiksvaga och aldrig särskilt ekonomiskt lönsamma. Linjen Skara-Timmersdala var ju heller inte så lyckad. Men tanken var dock att den skulle gå till Mariestad. Men så blev det ju dock aldrig. Utan tågresan mellan Skara och Mariestad kommer att ske via linjen över Lundsbrunn, Göten och Forshem. Omkring 500 meter av Skara-Timmersdala järnväg finns kvar inne i Skara. Och så även sträckan Skara-Lundsbrunn. Dessa järnvägssträckor underhålls och trafikeras av museiföreningen Skara-Lundsbrunns järnvägar. Det finns många kurvor på AGI och bland de mer berömda är dessa så kallade snasenkurvor. År 1948 förstatligades VGJ enligt ett riksdagsbeslut från 1939. Andra världskriget innebar ett uppsving för hela Sveriges järnvägar då privatbilismen nästan helt försvann under detta krig. Men under 1950-talet blev bilismen en allt större konkurrent till järnvägen. Och i takt med att även vägnätet byggdes ut och förbättrades så slog järnvägsdöden till. Framförallt under 1960-talet. Vi kommer nu in på höga bankar och det märks att det är ett rätt stort avstånd från rälsen och ner till dikerna som går längs banan. Här kan vi se lite av sjön Anten. Antens station ligger märkligt nog inte vid sjön Anten utan vid Åsjön. Tanken var dock att stationen från början skulle heta Ålanda, liksom orten gör, men så blev det dock inte.
Kvarnabo uppenbarar sig nu och semaforen visar kör. Stationen är dock idag som oftast obevakad. Det fanns en gång i tiden en T-semafor här, men denna är sedan länge ersatt av en semafor vid södra respektive norra utfarten. Här i huset till höger var det en gång i tiden affär och telegrafstation. Stationen ligger vackert här vid sjön Anten och stationshuset, liksom det övriga längs Västgötabanan, är en vacker och tidstypisk byggnad skapad av Adrian C. Petersson. Det är ju trevligare med snickarglädje än snickarsorg som verkar prägla många moderna nyuppförda järnvägsstationer. Kvarnabo ligger 56,4 km från Göteborg och 71,7 meter över havet. På andra sidan sjön ligger Långared, vars kyrka går att se från Kvarnabo. Bakom stationen fanns det en gång i tiden ett stickspår. Och här vid stationen fanns även ett vattentorn. Ångloken tog alltid vatten här på VGJ-tiden, vilket är en tradition som ännu lever kvar. Visst är det mäktigt att se vattenhästen svängas ut och gnäggande och frustande fylla ångloket med vatten från sjön Anten. Vatten som är nödvändigt för att ge ångloket sin fortsatta kraft. Det var inga påstigande eller avstigande i Kvarnabo, så uppehållet blev mycket kort här. På vänstersidan kan vi se Kvarnabo sågs tidigare sågverksområde. Den närliggande Risvedens stora skogar innebar att trakten präglades av sågverk i nära anslutning till järnvägen. Och sådana fanns såväl i Kvarnabo som i Anten. Sågverket är borta sedan länge, men Antens kommunikationsmuseum håller till inom det tidigare sågverksområdet. Vi passerar nu bro nummer 12, den 4,5 meter långa bron över Kvarnabobäcken. Vi reser nu den sista biten mot Grävsnäs, som är känt för sitt slott, i vilkets föregångare, Loholmens borg, Gustav Vasas andra drottning, Margareta Eriksdotter Lejonhuvud, bodde under barndomen. Det efterföljande Grävsnäs slott har brunnit 3 gånger med 100 års mellanrum, vilket det också spåddes göra. Det brann faktiskt 1634, 1734 och 1834. Visst är det mystiskt. Idag är slottet en ruin som ligger vackert intill slottsparken med sina små vackra vattendrag, broar, alléer och bland annat ett soldattorg, en smedja och en ladugård som utgör en sorts hembygdsmuseum. Smalspårsnätet i Västergötland började försvinna på 1950-talet, även om nedläggningar hade skett ännu tidigare av trafiksvaga linjer. På 1950-talet försvann bland annat Skara-Timmersdala järnväg och breddningen till normalspår av Lidköping-Håkantorp inleddes. Under 1960-talet försvann järnväg efter järnväg från Skara, och 1967 var det huvudlinjen mot Göteborgs tid att klippas av. Den klipptes först av söder om Sjövik, då banvallen behövdes spårvägen till Angered. Denna del, som hade mycket persontrafik, hade ett antal år tidigare förlorat godstrafiken, och nu var det även persontrafikens tur att försvinna. Under 1960-talet breddades även Forshem-Gårdsjö till normalspår och kopplades samman med den nu normalspåra sträckan Håkantorp-Mariestad-Forshem och blev dagens normalspåriga Kinnekullebana. Torved-Gullspång breddades av försvarsstrategiska skäl. Man vill ha en alternativ väg ifall Västra stambanan skulle blockeras i händelse av krig. Idag finns det möjlighet att cykla dressin mellan Torved och Gullspång. 1970 lades all persontrafik på smalspårsnätet i Västergötland ner.
och även all trafik mellan Sjövik och Nossebro och Forshem och Götene. År 1984 försvann järnvägen från Skara då godstrafiken upphörde på sträckan Vara-Skara-Götene. Den sista godstrafiken på det som var kvar av Västgötabanan försvann 1987 och det var trafiken mellan Nossebro och Vara. Nu tystnade definitivt ljudet av rampning av överföringsvagnar lastade med normalspårsvagnar och ljudet av stångkoppel och TP-lok i Vara. Kvar av smalspåret i Västergötland blev museijärnvägarna Anten-Grävsnäs järnväg och Skaralundsbrunns järnvägar. Sedan finns ju den breddade Kinnekullebanan och dressinbanan mellan Torvid och Gullspång. Och så finns spårvägen mellan Västgötabanans nya stationshus i Göteborg och Hjällbo. Spårvägen går ju där på Västgötabanans gamla banvall. Vi kommer nu in i Grävsnäs slottspark. Detta var ett omtyckt utflyktsmål redan på VGJ-tiden. Här låg det då en hållplats då stationen Grävsnäs låg längre norrut i samhället. Hållplatsen som fanns låg ungefär här vid semaforen och den användes av Anten-Grävsnäs järnväg fram till mitten av 1980-talet då dagens station skapades. Med ett tidflyttat stationshus från Björsared, en annan station på forna VGJ. Stationen skapade möjligheter till en enkel och mindre arbetskrävande och betydligt säkrare rundgång för loket. Dessutom fick järnvägen nu ett naturligt slut i norr. Det har även senare på stationsområdet tillkommit en vändskiva och ett uthus har byggts i Grävsnäs. Det sistnämnda byggdes efter att denna film togs. Dagens Grävsnäs station på AGJ ligger 59,4 kilometer från Göteborg och 79,5 meter över havet. Här slutar vår resa och min berättelse om Västergöta-Göteborgs järnvägar. Slottsparken och slottet har dock många hemligheter kvar. Liksom den del av AGJ som inte är med här och där trafiken på sikt ska återupptas. Den lite trollska och mystiska delen mellan Anten och Brobacka genom den första dynamitsprängda järnvägstunneln i Sverige, Brobackatunneln. Det finns alltså ett antal hemligheter till att upptäcka vid din resa på Anten-Grävsnäs järnväg och ditt besök i Anten. Vi ses där. Välkomna!